Vi ska använda Algebra Cas för att lösa ett kastproblem. Här så vill vi veta hur lång tid det tar innan den landar. Det viktiga där är att känna igen att då är själva positionen 0. Vi matar in sträckformen och sen substituerar vi in de värden vi känner till. Glöm inte bort tecken för riktningar. Där ser vi att S ska vara 0. Och S07, och då får vi, när vi har substituerat in värden, ekvation som vi löser med numeriska värden. Vi kan göra det här på ett annat sätt också, så att vi tar bort några rader och så gör vi om det här med kommandot lös. Det kommer att skapa symboliska lösningar. Vi löser den här ekvationen med avseende på t. Och sen så substituerar vi in värdena i de lösningarna. Då är det samma värden vi matar in. Och sen så ber vi om ett numeriskt svar. Så det är ett annat sätt att göra det på. Den andra problemet bygger på att hastigheten är 0 uppe vid vändläget. Så då matar vi in formen för hastighet. Och sätter v lika med 0 och löser det som en ekvation. Det här värdet är då inte vad som efterfrågas i frågan, utan det är den tidpunkt då bollen är som högst. Och sen behöver vi då substituera in värden. Då kan man göra det även med kommandot substituera. Och då får man ha en lista med substitutioner när man säger vilka värdena ska vara. Och då kan man ange till exempel då t lika med 2,55. Och sen så löser vi det och får ett numeriskt värde.